Ta sent av et ur Jesusbrann, og hette er innlagningur til Jesusbrann, som vi gjerne nu. Han fyrste på utlum, vi kunne ikke ta seg så rene om brev, kunne si at lusens om brev, og lusens om kvui er velje, halte Jesusbrann er relevant. Så ta det klart, så tar det i gang. Ja, du kjenner for sikkert. Du kan fortsette. Yes. Ja, vi skulle begynne på Jesusbrann, og Jesusbrann er ett underfullt brev som vi älskar och vi tar va vi är jocken kunde stå lunch här i Hebron och tog jag att vi lägg vi blev väck så vi gärna gör då matter och tog jag att vi älskar det brev och det har haft en väldigt avskan av mig personliga liv så jag kallar faktiskt att det här ända bult på en hälsan från god och det som vi kommer att göra nu vi kommer att ta oss ut som om brev och ta oss ut som om kvui i allt det brev är viktigt. Og som næste fyr så kom jeg mer inn av kjøpt brev, og jeg fyrir jobben gengt at det er vers for vers, og det er ikke så det som at det er en kapittel av gengt kjent, det er jeg fyrir takk at det er sånn nok så, jeg må takk at sindra tøy, men det er ikke så ikke vi. Hvor er Efesus brev? Jeg halte Efesus brev er et underfullt brev tøy at det viser oss om hvor vi er i Kristus, det viser oss hvor vi er, det viser oss hvor vi er antallet av støv, og tøy er det så, og med til det er viktig at vi som tryggvandi er det at vi dverljane suttje hese sannlagar, du vet, det er så avrskai av tøyene som vi lever i. Og jeg heldig sjálfur at den tøyene som vi lever i, hon er sermest av egoismo. Vi tuksa nekva om det materiella, det likanlige, og sjálfande, det er ikke gale vi tøy. Vi må eta, vi må sova, vi må drekka, vi må få kvilo, og öll disse tingene, men jeg hugsa bare ofta an at det blir nekva størst fokus på hese tingene. Og tog er det at det blir farligt på den måten, og tog har vi valgt Efesusbrevet. Tog trygg vi er nekt tryggvande er og de kjenner ikke bøyblene, og de kjenner ikke seg sannleggene, og tog er det og medtallig alvarsamt fire teg. Jeg skal lyse deg vinn og sjøv. En kona som er Hattie Green, hun døg i 1916. Og da hun døg, da etterlært hun 100 millioner dollar. 100 millioner dollar er utrolig enn ikke penger. Oj, nu är det 16. Det är snick pengar det. Så på huxa så till och så rygg om här. Men det som blev sagt om henne, hon var så margur. Bokstavligen margur. Hon inte ser inte att koka havragröt om morgonen. Hon vill inte gälda pengar för att hitta det upp. Så hon ät kallt havragröt. Det är sån en tjärn fick en skeja. Så brukte hon sån en orsko på att finna ett sjukhus som var outchapis. Jag tror att ta på en igen. Man ser finns kolbrant och vad. Så går i värld. För ett strappist. Jag huxar sig till en kvarna som åtta allt det här. Men jag lukar väl. Allt det lukar som jag har brukt ju inte allt. Och det här som vi ofta halvt i östen till att jag kommer in och tar antaliga. Vi är akkurat på samma mat det. Vi är uppflöskar vi egoism. Vi skulle huxa mig själva. Och vi kunde få det bättre upp än ekva mat. Vi har alltid otroligt rannsäkant. Gallrup gjorde en kanning för 2000 i Vuxenövare, under 2008 till när det var. Spurte alla amerikanerna, alltså att gjorde en kanning, så hon spyrde oss på en önstak amerikanerna. Men det gjorde en sån kanning som de kunde säga. Och då spurte amerikanerna hända spurgen. Är det nögt vi? Är det nögt? Eller har det nog? Halt att det kunde ha mer. 2% av amerikanerna sa att det hade inte nog. Det kunde gott ha mer. Och till er ansäkande, så han, jag ser ju inte allt bara gott i Amerika. Men 2%, det är mer än 2% som har mer än nog i Amerika. Jag tror att vi gör det här samma färgen som vill nekfalt sagt, nej, vi tar inte nog. Och det ska helt inte vara nog att det är några folk som inte har nog, men nekt de flesta vi har. Men det visar bara att akkurat som Hattie Green, hon blev blinda av rydgedömen, hon blev så fokuserad på att hon inte ser ont. Och så är det också lite materiella, vi blev så hovudtidgen av det. Och det gör bara att vi skulle ha mer, mer, mer. Og mer njøtan har det stått til her, men trobeløsjen er bare at vi kun omkant å få nok av njøtan. Og det er test med trobeløsjen. Og det er at Jesus avhører okken øsene i Lukas 21, vers 4, han sier her, men vær er tykkom, at hjertet tykkere omkant å være tykt av og nekvare njøtan, og drittjeskap, og sturen for Jesus løyve, så hun dæveren kommer at tykkom øverst. Legg mest til han sier, han sier etter at et omkant å være tenkt av og nekvar njøta. Nå har det her, kunne vi tenkjast av njøta? Kunne vi tenkjast av det? Ja.
Tai lúv við blúvur, mut mál við lúv nú blúvur, at upplýva sum eg nei utan sum kan fáa. Ta blúv ta faktisk ein bíra, tui at við kunnu ongantu fá nokk. Ongantu. Fun við við fá ongantu nokk at við tui sum hesin heimir og gjer, og tui er Jesus sí at við tinjant. Nei utan ni hesin heimir, ta blúv okkar lúv og ta ta alt okkar fokus. Ta alt sum við líva fyrir er bæri hesin heimir, ta blúv ta tinjant. Tui ta kan ikki fylla okkar tørf. Ta kan ikki. Nu fortæller man også godt om. Man kalder ofte at danskom omsætterbærende først, og etter man kalder ofte en af de mætværende tømmer kalorier. Hvad er tømmer kalorier? Tømmer kalorier er jo det, at du etter bom, chokolade, her nok, ofte er der nok sukkerløg, og ofte er der nok fattøg. Men da man siger, at det er tømmer kalorier, så mener man vi, at det her var tantropløgge, at det er jo unge vitaminer. Det er bare orske, og nekve orske. Og hvis du tog som en jauta, at man sier at jeg elsker slik og kola og etter negle av det, og med hjerne som vil hava, som man sier, belønninger oppe, han vil hava at av togene, så får vi det, og faktisk hava vi det Østland Trobladet i Vesterheimen, ja, vi hava til for negle som er ivervekt, for feit, og folk klarer ikke å styre seg, det får morgenjauta, og det blir bare tinkre, og det blir en øsang og motstøyler, og det kan ikke være mettet, det får omgå det her, ok, nå har vi ikke nok. Og det som er trupeløyde vi her, som du har akkurat det samme måte som vi tenker dømen, at som jeg gjør om, når jeg sier det her i Hebron, arbeid, jeg leser, så glemmer jeg ofte etter. Jeg tror jeg ofte ikke etter. Og så skal jeg kjøpe inn på en datum, går hun graver, tøv man bok, og så ferdig bruksene, mykler gare det hver det her, og da man kommer inn, så er det alt av hittelen skala til å kjøpe med, og så kjøpe man kanskje sjokolade, man kjøper nekk mer enn man vil ha, til man er så svenger. Og så enda det vi tog, at man etter øyne slik, ganske som chips, er man etter døv. Men det løgnet vitt, det er at da man svenger og etter slik, så blir man ikke metter. Man blir ikke metter, man får et øyne her. Det vil si at du er helst ikke metter, du er helst svenger, og da du så skal ete den rett og gode metter, da er metalisten ferdig. Og til akkurat det samme som hender til å vite, akkurat du bare blir njota, alt handler om å njota, og til det som er akkurat mål, da er det vi blir ikke allerede nett, det er ikke nok. Du sier Rombrav i Østene, Paulus sier Rombrav 13.1. Nei, lærte til å kunne gjøre Jesus Kristus, du skal ikke låse oss noen hatter, men ser det 17 helt inn, og her vil ikke slike omsorgene for i holden, det er øser opp gyrder. Det vil si, vi vil bare ha mørkjør, og til enda så er det gyrder som tykker i fri. Så er det mætren som styr råkken, så er det det kinslige som styr råkken, og vi misser fokuset, og vi blir ikke mætt, vi blir ikke nøgt. Og det her som er så utrolig alvarsomt, vi blir så rævlig ekocentrerere, kan man sige. Og det her, det ligger, hvor er det så løsning? Jo, du menneske er ikke bare like. God er ikke møter njøta. God er ikke djeva menneske njøta. Men Gud er imot, som Jesus sier, ansa etter at det ikke var tingt av for nekvar njota, tals at det mennesker livet fri hetta, så missa det seg sjålan, og det missa ofta njota anna, og det blir ikke fyllt, og det er det Gud vil gjøre nekka anna. Og tro på det, det blir ikke mett. Og her er det Reve Zacharia Kjell, en citat som vi skal citera. Han citerer H.L. Macken, og etter danskån, jeg håper til skilje det, legg mest til hva han sier her. Han sier her, problemet med livet, er ikke, at det er en tragedie, men at det er kedeligt. Et barn, som er fyldt af forundring, og også fyldt af en følelse af fortryllelse, en følelse af betydningsfuldhed, en følelse af mening. Når forundringen ophører, begynder kedsomheden og tomheden at snige sig ind i tilværelsen. Det, som mener vi her til, er, at det ikke er det, som til liv er kedeligt, men faktisk er det det som gjør at det er det som vi njøter. Og hvis vi bare tenker døve, en bil som man kanskje kjøper, spiller den utkjøren, man båner den, man er glad for den, men man vet, 8, 2, 3, jeg vet ikke hvordan jeg er det ganger, så er det som bilen ikke penlig var. Så er det at man gjerne vil ha også annet. Alle tingene blir kjære i langene. Telefonene som vi har, sjøen som vi har, det blir kjære. Det er ikke i hans hjemme, ikke njøter han i hans hjemme kan si, aha, nå fikk jeg, nå er det nøpt. Det kan man ikke, og det er det som heter lyses. Det er lyser i øynene, akkurat som smadrongren, og lød i baden, der ser en bøyld, wow, det er ødelagt, det er forundret, det er ikke rett, men som baden er vekst til, så skal det ha en større bøyld, det skal være mer ting, og tingene blir mer kjælig, og til enda, kanskje det er som nå så høyt opp, at jeg kunne ikke se alt,
jag så blev det nu ju bekäft. Hick på efter Hollywood filmstjärna. Tack personer som inte Houston och andra personer som hade allt. Jag är säker på att det hade så mycket att Lou blev väldigt kär. Då måste jag tacka Houston de även där och andra tydliga ting för att kunna existera. Så Lou gav oss inte, man kan säga, hela människan. Och här är det östligt att så alla samt i Bibeln lär oss att människa är inte bara. Människa är inte bara lika. Lika och allt det här som är här till höjre, det fysiska och allt detta, det är på den måten att det skulle vi häva. Vi skulle häva det för att leva. Men människa är mer än bara lika. Och då är det mer än bara det fysiska. Och det här troplöjen ligger till människa i östene, lika, sal och ant. Och då är det att man kan säga att vi har en lika med en törv och vi har en andalig törv. Och den andalig törvren, då är vi dröjna att fylla och lika med lika med törv i alla vägen. Vi kunde inte fylla och andalig törv. Det blir tonlöjt. Det blir bara tonlöjt och vi blir bara tänkt. Men vi kunde östene säga. Vi kunde östene säga detta som det är så avarsamt. Det nyttar inte att vi ser er i ordentliga svänkor. Och i ordentliga svänkor. Att det är så färre och sätter mig och läser det i Bibeln. Läser Bibeln. Det är mättar jag inte. Och på samma måte, om du kommer lösning vända till hötte, att hvis vi ska ha bruk för det andra eller uppbyggning, så nyttar helt inte att det är färre att få mig att äta. Så att den likande törven och den andra törven och vi följde att vi tog sig förnäck om den likande törven. Och det är bara sätter oss om mör och mör nio. Och då säger Jesus och snäter. Han säger i Matteus 6 och i fjällarprätikna, vers 32. Han säger det på ett. Kläger nu god så gräs jag marschen som ständer ut den och i morgon vill kasta i ovnen. Skall han ta inte mycket mör kläger tecken till troar vajko. Här är det han röjna vispa. Vi ska inte stora. Det ska inte bära det materiella och också. Och så säger han vad gör det. Då skulle vi inte stora och säga hver skulle vi äta? Eller hver skulle vi dräcka? Eller hver skulle vi färre ui? Och vi kan också se att spåren inte är viktigare. Det är tydligt och det är andaliga. Jag vet kanske inte att sätta upp med barnöre. Men så säger han, vers 21. Nej, sök ju först rydde Guds och rättvis i hans herra. Så ska allt detta vara givet i omfram. Och här sjuk jag vet. Att han säger, sök ju först rydde Guds. Sök ju först det andaliga. Det är mest inte att vi inte skulle få kunna äta. Men det tryggt att det ligger ut i att det är att äta och bleja och lika. Det är det här som vi får göra automatiskt. Vi skulle gärna inte disciplinera oss till att fortälla oss själva och att få oss att äta. Det gör vi inte för att svänga. Men till det andra, det är något som vi måste disciplinera oss till. Vi måste sätta tog av så att vi kommer att känna god och kommer att möjla emot det andra. Och tog är det till det första och det mest viktiga. Tog det är ärvet. Till det ärviga som är vi tog i andra. Och tog är det så omättliga viktigt. Och tog säger Paulus och Östen här. När han ser det i perspektiv så säger han så här. Han säger... Vi tar att vi har inte kännliga för eja, men ett okännliga. Du är ett kännliga tydligt, men ett okännliga är ärvigt. Det vill säga, det är okännliga, det som inte är sucha. Det som vi får ta som i Jesus brev, det är okännligt. Sikningarna som är i Kristus, det är okännliga, men det är ärvigt vi vill. Och då är det så viktigt att huxa om det, men det är tydliga, ja, det skulle vi häva, men det är bara tydligt, det röcker bara i Jesu liv. Och tog är det inte nok. Och tog kunde inte omkande bli mätt. Vi kunde omkande bli nögt. Bära att jag vill äta ett annat spring. Att jag vill leva i hesen har vi. Och jag tror att mätta det allvarsamt för oss. Och tog är det att det som Gud säger är inte att han är emot en jota. Nej. Det första är emot. Gud han älskar att djäva för sin jota. Men det som Jesus vill säga. Hvis en jota han är bära blir hesen har vi. Så är det inte njötan. Han väljer njötan i en andalig njötan. Och till ständigt då är det som tjej 3 på vers 4. Här ständer. Och gläder i herrarna så djäver han till det här och hjärsta du tror efter. Gläder i herrarna så först du att få det här som du hjärsta tror efter. Det här som det är så viktigt. Då är det så viktigt att vi inte bara lever för budgen men vi lever också för hjärsta. Det vill säga han djäver oss det som hjärsta tror efter. God inte att djäver oss en ärvig njöta. Han är inte att geva oss själva och visa hur han är. Och då är det att det är inte öjnigt att som folk säger att det är inte människor som upplever förnöjda njöta i sin höjning. Men jag tror på det är att det är nöjt vi för luttla njöta. God är inte att geva något som är större som för in i ärvlöga.
Ta vi bare hoks om, ta en evig ungdom, bare hoks om å stramme hodene, bare hoks om å være sunn, bare hoks om å ha det godt i hessen løyve. Ja, men det jo farfond. Tui, som sagt, i 40 år, ta gonger nira bak, jeg blir eldre og eldre, og jeg skal bruke evlagen den æresten. Og tui rett og slett alvarsom, er vi tryggvante, spyr jeg hos alle, liv jeg fyr evlagen, hva liv jeg fyr? Hva det som opptaker mot løyve? Hva det at jeg feir mot nødsømme? Men han njóta og ta gleði. Og det her ta likur. Ta likur ut hví að við virkilega rannsaka og sjálf og spyrja. Gleði ég mig í herran. Og som ég æsinn segir, það tók myndina við slitsin. Slitsin gjer að við missa matalist. Ta við bæra lífa við hésum hæmi, svo blúa við tingri og tingri og við missa áhugan fyrir við andalega. Og tói það gud ísir að koma inn úi okkara lúið. Læt okkur svo færin í Efesusbrevet. Og þetta grunden til at jeg har valgt Efesusbrevet. Til Efesusbrevet viser okkur okkara andalega törf. Vi kan se at Efesusbrevet er bútt upp í tvær partar. Rettlig enkelt. Det fyrstu trutsi kapitlanir fyrir Paulus inn og viser okkur hver við í Kristus. Hver við øya og í hon. Han fra viser okkur til andalega sikningarna. Og fra kapitel 4 og kapitel 6 tar fyrir hann að viser okkur til praktiska partar. Men det är otroligt viktigt att vi inte vita hur vi är. Vi kunde inte leva det kristna livet hvis vi inte vita hur vi är med Kristus. Det här vill säga, vi får söka god, det är ju givet om allt i Kristus. Men, akkurat som han heter Green, hon har 800 miljoner bög, men hon brukte det inte. Hon brukte det inte. Det stod bara i banken. Och på samma mat är det östning. Så tar vi färden i Efesusbrevet så får det inte att vara att du farsta eftersom du sagt och skiver. Du har ägat långt. Men du kan gott øya en rikva tingur som du ikke varst om. Og tog det så viktig at hver andre vil gjøre det livende for oss som vi suttja verja etter rujtjødum som vi kunne njóta det og tafir a brøyta okkom og brøyta okkar luiv og tafir a gjeva okkom mair dyrf. Nu, hættu syndrom Efesus brav. Fyrsta verset sigur Paulus, vi vilja Guds apostel Krist Jesus til inn i høylu i Efesus te som tryggva av Kristus Jesus. Lägg märke till, jag vill inte ta så mycket om Efesus, bakgrunderna och byggnaderna och framöver. Och grunden till det jag inte har gjort det, det är att Efesusbrevet är faktiskt inte bara skriva till Efesus. Det äldsta handreden, här ständer inte Efesus. Och grunden till det är att brevet har nog cirkulerat runt i Lutla Asia. Du kan läsa om det samkommer i Oppenbæringen kapittel 2 og kapittel 3 er hevet å snakke om den lytte Asien. Så brevet ikke at høymen hevet det finnes jo, så er det nok skrivet navnet selv. Så dette brevet som Paulus vil skrive er faktisk til alt det høyla. Og selv var det jo alt bøy blant det her. Men særlig dette brevet, dette var skrive til en oppmuntring til alt tryggvant. Dette er ikke skrive til godfrøyngar, dette er skrive til tryggvante mennesker, så tryggvante mennesker kunne vite hva det er. Og tog dette brevet, tog kunne godt lese det såleis. Paulus, vi vilja Guds, apostel, Kristus Jesus, til Jekvann Jakobsen, til samkommen i Hebron, til samkommen i Benese, eller Philadelphia, eller hverdje. Hette til öll tryggvand. Han skriva, og vi suttja øst i brev om at som nekken brøyndja av Paulus, her kjer hun ofta minne hølsam, og han kjer vi personlig og tinkun, som i personer, det er slett ikke her. Til dette brev vi skriva generelt til öll tryggvand. Tui færre ikke inn i samkommen bakgrunden, men vil si at dette brev vi skriva til tuin, og til møyen. Og øyne til tøyen kanskje som borsdag, som ikke er tryggvante, dette kan blive tøyt, og til møyen. Så vi sykker at han sier dette, at dette brevet er skrivet til de høyle. Det er skrivet til de høyle, og skal komme møyre enn at han næste før. Så dette er skrivet til tryggvante mennesker, og dette er til alt tryggvant. Vi får sykker i brevene, middelandet, og i vers 3, her sier han, lov over Gud og feir, Herre og Jesus Krist, Han som er sikna okkom, vi allar i andre sikning, ui hinun himmelska, ui Kristus Jesus. Her sjukkja vi er vi øye allar andalige sikningar. Han får ikke ta oss oss under tøymlige sikningar, men han tar oss under andalige sikningar. Og du kan spørre på å lese öll brøven til Paulus, øst han bier for dem kristne, til er andalige tørver han hoksar om. Kvøy, tøy, man kan säga att det är det som han bränner för. Det är det som får folk att bränna. Så här är antalliga sannlagar. Och till och med vers 4. Och så han utvalt i okkom. Och i honom, alltså i Jesus. Och Arjen Heiner var grundav. Av det höjda. Ålast han till Arjen Heiner. Så här färgar vi det in i Guds äviga ra. Vi suttjar faktiskt
Arne har skapt i høymen, så har han gjort alt dette klart. Så vi færer inn, og færer inn i kapittel 2, så sykker vi at vi var deg, og vi ryser opp, vi setter ut i himmelske høymen. Han forsamler alt løyt, og dette det antallige virene som Paulus så gjerne vil vise oss, så vi kunne njøte det, så, vi kunne, så dette kan bli en verløyt, og i løyvene til oss. Og dette ondtefulle samarbeid, som han viser oss her. Og tog det at det så viktig som vi begynner vi, da jeg sier at vi til hava, jeg sier her, andal samlaga og tøymiliga samlaga. Legg mest upp til Paulus sier i 2 Korint, kapittel 4, vers 16. Han sier her, vi missa tøy ikkje møte. Nei, og så utvarsensmenneske akkurat ganger eller grunder. Endur nu just og innvarsensmenneske akkurat derfra deg. Hette er godt at minna stil som deg han vil færa. Vi blir eldre og öll vita det om Jesus ikke kommer atter, så skal vi dodja. Vi eldast, og det er jörska, utvarsens huset, det mener han vi lika med, det er brottna bare mer og mer nyer, men det er innvarsens. Det her er god akt og ennå flere, og ryser den opp, vi får få dårlig lika med, for å se meg av Jonas, det er fornyttjast bare mer og mer. Han ser til det er tøymelig og det er evig, han røyner å få opp det suttja, det er evig og viren. Og her har vi bruk for det, høyla i andgangskraft, hvis vi skulle suttja det. Og tog i kristendommen, og kristendommen har vi oppleva det himmelska. Vi kan oppleva det av tjukken trunna. Så sier han hvor jeg er, vers 18. Tog trångt okkara, legg mest til, etter vi er fedags ofte om vi tryggvande, at jeg har haft trångt. Trångt okkara, som er stokkot og løtt. Kvært? Trångt, stokkot og løtt, løtt. Stort og løtt. Så sier han, virkar okkun er større og større. Større iverflå, ævja, fytling av dår. Så sier vi, da han hokser om dårtene, da han hokser om det ævja, og etter å ha brukt for langt nå, ta det at røntene er, og det er tunga, kanskje det kan være sjuka, det kan være imens ting, at det kan hjelpe oss. Det er ikke det vi ikke har det riktig, og vi får ilt og alt det her, men det en hjelp. Vi blir lødd inn i en ære til misjøen, og det det som Paulus ikke har vist oss her. Og så sier han, i vers 18 som vi leser, langt igjen, vite at vi hava jo ikke et kjennelige fri eier, men et avkjennelige. Tøy et kjennelige tøymelig, men et avkjennelige ræve. Og hvis vi bare hokser med den heim, hvis vi bare lever fri sin heim, så blir det bare verre og verre. Vi vet at alle skulle utrede sin heim, og til enda vi tøy at om vi tar meg ting i sin heim, så blir det bare mer og mer kjelt av utrede heim. Men Paulus sier, hendt av prosessen som han nå er røy, da vi suttet på øye Kristus, da blir det lettere og lettere. Ja, jeg sier vi enda at vi får glede oss til det er jo virkelig. Att det är på andra matan. Och det är så övermätande. Allvar samt fyra åkon. Att det kristna livet är vi tar vi också om ävelögan. Tar vi också om det stora gulet. Så är det inte så nekva att äta och dräcka och ta tingen. Det går till en nästa större perspektiv. Du kan gå till sin liv av den tryggvande. Färdjöken röntor till han vöjt. Tar vi färdjöken röntor. Ta är det akkurat fokus för ofta urens nöjme. Och vi hittar upp det. Det ringar sig som kan hända för en tryggvande. Till er vi som bära livet för hända nöj. Det är en skandal. Och du vill godkära allt vad han kan. Då säger, som jag valdes, en som jag ser att jag har för som uppvaksade samman med jag. Han började säga detta. Minnesel heter, God signar omkantui synebad frasen. Aldrig. Han signar det till sig. Och så tänker till, hvis jag tog mitt bad, lockra bad, och lät oss säga att det är ett eller två år, och jag vill göra dem allt det som det är bio om. Alla med, vi säger omkantan av. Vi är det positivt och vi säger att du först allt du vill ha. Och vattnet börjar säga, jag vill ha detta, jag vill ha detta, jag vill ha detta. Det är för ungarna nöj. Vad händer? Det är vattnet jag blir 20 år. Det är det fullständigt ölagt. Ungen kan vara samvete. Det blir så egocentrerat, det blir så egoistiskt. Och så är det östet för oss. Och god han var att bära glädjen i sin hemma och skapa bara. Hon ger bara att vi blir tänkare och tänkare. Ja, vi blir så egoistiskt. Huxa till Neptunaband för att knusa den. Det är brottna. Och jag vet mer än 50% av dem till tull egoisma. Folk som är som läser med Johan är att djuret blir så stor i deras liv att det vill jag säga, ja men jag älskar att vi har sagt om ett läs om mannen. Jag vet inte gång till bötterna, men djuret blir bara större och större. Du blir mer egocentrerad till ända så täckte du det upp i härliga väl. Så blir omgående gott för bötterna och säger, jag färre från mamma, ett läs om det är rövått, ett läs från pappa. Vi må färre sånt. Så färst du till en annan person. Och kanske tampa sjön och rösten på att, vad händer nu? Nu händer det att batten ska vara öm. Tutsch och där, öna vi går här, öna vi går här. Och vi klamsar samman och öm på att något.
men folk kunne ikke styre seg. Det ble så egoistisk, det ble så egocentrerad. Egoisme dreper og legger alt. Det er motstandskraften, det er motre egoismen, som vi kunne søtja, at det en mer virre. Jeg har sagt om Jesus skal være sin løyve, og ikke feire den fysiske tørren, så kan Gud mette oss. Og det her han vil komme inn, han gjør oss et mette fornemmelse. Så alt det tingene som vi har i Jesu heimen, det forfærest. Men jeg kan vittne etter, og i Efesos brevet, her har vi funnet noe. Gud til å åpenbære med noe som ikke blir kjedelig. Ikke, det blir ikke minne og minne. Det blir større og større, som jeg sier ved bilen. Og bilen som du har, han blir kjedelig og kjedelig til å nyte en bil, men årgods, og den gleden som Gud ikke er kjedelig, hun blir større og større og større og større. Her først å få fri, her først å få kvult. Og tog det så viktigt at vi färger med Efesos brev och sucha kvävet öja så att vi inte fettla ner ut av snärra och ta fettla som en heimer ger här näggmänniskor för att skramla ner och ta liva bära för händan här och för en tragedie. Tog sig Paulus och oss i Rombrand 14 och vers 16. Tog rujtje gods är inte att äta och dräcka. Nej, till rättvise, frigör, glädje och i höjliga andan. Og det er det som han ikke har gjør. Han ikke har gjør oss fri. Han ikke har gjør oss denne njøta uikommet. Og det er her vi får av gledene. Og det er her vi. Han ikke har vi skulle tilby av Gud i andre og samlegge. Ikke, ikke på materialistiske måten, men i kjøkken andre. Jeg synes ikke Gud opplever han. Det er han vi skulle være. Så neste ferie vi er inn i Efesos brev, og så ferie vi inn i teksten, og så ferie vi synes ikke og greve disse sikningene, disse underfulle tingene, alt det som Gud vil gjøre. Måtte Gud gjøre oss spent. Måtte det komme en vekking i middelen til Tryggvand. Her er det veldig atter for å søke at det er vi virene, og det vil sette seg ut i tingene og søke alt det som det er øye. Som vi ikke måske sammen sier, vent ut ei av Jesus, gikk inn i hans annerledes og karst, og et hansens glede vil fana bort, og vil fana bort til hitt blir mer veldig, hitt blir større. Og måtte Gud virkelig en kjørsla, fyre åkne, at la dere bli sammen. Færre vidt prøys og takk at dere fyre. Det är väldigt sikkert. Vi tackar dig för att vi kunde ha våra njötan ut här. Vi tackar dig östnivå att vi har en kärleksfull till Gud som ger oss östnivå ting och hälsan har med att kunna njöta. Men lät oss inte att det här blir våra fokus, att det här blir våra liv. Men att vi har östnivå liv för att det vi har med att vi minnas till att vi är bara stöd, vi skulle dödja och kött så skulle vi bort. Och vi tackar dig för det. Sådana som är äldast, som är äldast. Så närskast det är väl inte att jag ska sucha Jesus Kristus. Tack så mycket för Jesu namn. Amen.